Hur, Jag kan göra mig jätteliten. Titta vad liten jag är nu. Ja. Jag kan ju inte riktigt kolla hur det ser ut när vi är live heller. Jag bara... Nu ska vi se. Hur ser det ut, Micke? Syns vi?
Då så. Hej! Och välkomna denna morgon. Så jättetidigt var det inte. Klockan 9 var ändå schysst. Alla har väl fått i sig kaffe. Vakna. Hoppas jag. Idag har vi Niklas, Deep Niklas Strand med oss. Han är i Västerås, så han är där. Kommer ni se honom? Eller här. Och det är jättekul att han är med, för han kan allt om sociala medier. Så att han kommer köra lite tändspaning. Han kommer presentera sig själv, lite vem man är. Och sen så kommer vi ha som vanligt frågor. Vi kan börja så här. Hur många har varit på en social media kom Skåne event tidigare? En, två. Ja, för länge sedan. Precis. Här är några stycken. Och en del nya. Jättekul. Det här startade jag för 16 år sedan typ. Nej, var det? Nej. Jo, det var det. Nej. Väldigt länge sedan faktiskt. När sociala medier blev hyfsat nytt. För att jag ville dela, ja, men få igång lite snack om vad som händer och vad man kan göra. Och hållit på mer eller mindre av och till sedan dess. Jättespännande. Och det händer hela tiden. Det sjuka är att det händer nya grejer hela tiden. Så det är skitsvårt att hänga med. Så det är jättebra om man kan samlas lite och dela lite kunskap och erfarenhet och nya tankar och del. Därav har vi nu experten Niklas med oss som kommer berätta om i varje fall X. Så jag gör så här. Jag lämnar över till Niklas som får berätta lite om sig själv och köra igång. Och sen så kör vi lite frågor efter det. Är det okej? Okay? Skitbra. Varsågod Niklas. Tack så mycket. Nu syns jag lite bättre. Tyvärr kan jag inte vara... Hör ni mig alla? Bra? Tummen upp? Super. Jag kan inte vara hos er tyvärr. Utan jag får köra så här. Leif frågade om jag kunde spana lite sociala medier. Det finns ju lite som Leif sa. Det händer hela tiden mycket saker. Men det vi pratade om och det vi fastnade för att ändå prata om det här som har hänt då med X. Och dels att prata lite om varför det har hänt. Och också lite vad det påverkade. För det är intressant att hur knäppt vi än tycker att det är så har det påverkat även andra sociala medier och kommer påverka framtiden en hel del. Jag antar att de flesta av er har då varit på Twitter ett tag. Jag har varit det väldigt länge. Jag har varit sedan 2007. Jag gissar att det bara är Claes Magnusson som har varit längre. Som sitter i lokalen. Jag har just nu ett projekt att jag ska få upp till 300 000 tweets. Sen vet jag inte riktigt vad jag ska göra med kontot. I vanliga fall så jobbar jag precis som Leif med en egen liten låda runt sociala medier. Jobbar med strategier runt sociala medier. Både för B2B och B2C. Och precis som Leif och några andra så har jag hållit på med det här väldigt, väldigt länge. Så det är jag i korthet. För övrigt så gillar jag att fotografera och lyssna på dödsmetall. Så, men vad var det som hände? Twitter har alltid varit en, vad ska man säga, en plattform som tror jag för oss, dels i Europa men också i Sverige, varit lite problematiskt hur vi ska jobba med professionellt. Den har varit relativt liten. Tittar man på Internetstiftelsens Svenskan och internet så är alltid runt 2-3% där omkring som använder i Sverige. Och tittar man i världen så är det fortfarande en under, de har inte ens i närheten av en miljard användare. De har alltid kämpat med ekonomin. Blev ju viktig där någonstans 2009-2010 när de ändå blev en viktig nyhetsform runt olika saker som hände i världen. Och nu är vi 2023 och plötsligt så är det någonting som heter X och känns väldigt mycket bara man tittar på logotyperna som någonting annat, som någonting som blir lite kanske främmande att hantera.
Och det här hänger ju ihop med helt enkelt den här mannen som tog över Twitter, köpte Twitter för 44 miljarder dollar, vilket är en bizarr summa. Och helt enkelt, vad skulle nu då den här som många av oss tror jag innan Twitter, Twitterköpet känner, ja han är ju lite speciell och, men han har ju lyckats med en hel del. Och sen kommer han, och i april så plötsligt så kommer det X, och väldigt många tas lite på sängen. Vad fan håller han på med nu? Varför plötsligt det här X? Det han redan hade gjort när han köpte det här var ju att helt enkelt han köper det här för att faktiskt skapa sitt X, då en Everything App. Tittar man på Everything Apps eller så här, en app för allting, så är det ju inget nytt. Det är ju en våt dröm för tech miljardärer och techsvängen. Det finns en fantastiskt bra artikel, faktiskt ny artikel om det här i Wired, där de visar på att det här är någonting som då techbolagen gärna vill ha generellt, medan det kanske inte är egentligen så bra för oss användare. Så den kan det gå att läsa. Men så det här är egentligen ingenting. Det borde inte vara en förvåning för många helt enkelt, för det här var planen från början. Och sen vet vi vad som hände. Både fågeln och ungefär 70% av de anställda fick gå. Självklart så blev det väldigt mycket om att hur ska nu han få tillbaka pengar på det här? Och det har väl gått så där, kan man se. Därför vad X idag är ju någonstans ett socialt nätverk, självklart. Man kan också prata om de delar han har valt att göra runt det. Han började med subscriptions, helt enkelt den blå, den som många av oss väldigt länge har försökt att få, verifieringschippet, den blå lilla blomman, blev plötsligt möjlig att köpa. Vilket ju också blev förvånande. Sättet som man gjorde var ju lite märkligt. Och där så ska man också tänka på att som varumärke kan du också köpa något som är då en enterprise-version som är guld, och du kan koppla. Så systemet i sig är relativt vältänkt, men det fungerar väl så där. Och sen helt enkelt så får han in pengar via reklam. Där hans senaste drag är dels att skylla på antirasistorganisationer, att de har gjort att han inte får in reklampengar. Plus att han har dragit bort reklammärkning på köpta reklaminstanser. Vilket ju är speciellt. Och där blir ju det vi ser, det här vi rockar ju inte, det flyger ju inte för honom och han, för att betala tillbaka alla de pengar han faktiskt har lagt ut. Så vad kommer hända? Det är någonstans nästa fråga. Kommer han bli ännu rikare, ännu bättre, eller kommer det till slut vara så att X faktiskt försvinner, eller åtminstone blir så litet att det inte är intressant? För att någonstans fundera över det så behöver vi gå lite bakåt. Vi behöver gå, för att förstå X så behöver vi gå väldigt långt tillbaka. Tillbaka till när PayPal faktiskt var, när man skickade e-mail för att skicka över pengar till varandra. Under den tiden så fanns det två sådana som kämpade mot varandra. Det var PayPal och det var X.com. Och de här började samarbeta. Och då Elon Musk, som var då den som höll i X, tyckte att de skulle dels heta X.com, och han var redan då inne på att bygga det här många fler saker in i systemet.
det gick väl så där för dem. Och framförallt det här X.com-idén som Musk hade visat sig dra väldigt mycket pengar. Så efter ett tag så i då myterna runt internet så blev han petad som operativ av då Peter Thiel. Och helt enkelt PayPal blev det vi ser idag. Så att han har en idé bakom X är inte bara att han gillar namnet, utan det finns helt enkelt en idé bakom. Det han självklart tittar på när det gäller Everything App är ju att det finns ju liknande saker överallt. Jag vet inte hur många, är det någon som har varit i Kina under de senaste åren och försökt betala med ett vanligt betalkort som ska fungera över hela världen. Men jag var där för några år sedan, var på en bar, kom med mitt kort och skulle köpa gin och tonic. Och den liksom upplevelsen var väldigt märklig, därför vi kunde inte koppla in våra kort i WeChat. Och de pekade ungefär så här, ja men använd det här, nej men vi kan inte, jag har det här. Och de suckar och skickar mig liksom in bakom i ett litet rum där det sitter några med då kortläsare. Och helt enkelt att i Kina har de gått vidare, och WeChat är typiskt en everything app. Och det här är ju det här någonstans som X siktar mot, att faktiskt vara någonting där vi gör många saker, inte bara social networking, utan ta över saker från andra. Självklart med en mycket större, jag menar Kina är Kina, det är, även om väldigt stort, det är i princip en marknad, det är i princip en regulation och liknande. Så jag menar att göra det här på en global nivå är ett större svårighet. För vad är det då han siktar på, och vad är det? Och att förutom de tre som görs idag så är det självklart att ta över en hel del av underhållningsdelarna som vi använder andra appar till. Självklart en våtrum att kunna köra en motsvarande Netflix-klon i ett Twitter. Att ha nyhetsprenumeration och liknande i det som är X. Att kunna köpa saker. Jag menar, självklart skulle han gärna kunna se till och att man kan köpa en Tesla i då X. Att det finns en direkt koppling i det här. Han är redan på gång på att titta på hur han kan stoppa in AI i X. Men också självklart ligger det här att kunna vara en plattform för olika då software as a service delar inom AI-delen. Det som han, precis som väldigt många, tittar på, kan vi jobba med financial services delar. Hela e-commerce, att på olika sätt låta Twitter vara, eller då X vara, en hubb för e-handel. Och självklart blockchain och cryptocurrency delar där han redan är igång med att pusha olika kryptovalutor och liknande. Och ja, det här är inte konstigt, för det här är det som när man pratar om en allt-i-ett-app ofta kommer upp. Och varför vill man göra sånt här, och varför lägger man såna ohemula pengar på att köpa en plattform för att sen bygga upp det här? Och då behöver vi helt enkelt gå tillbaka på vad är PayPals stora idé? Och det är någonstans att kan du få igenom betalningar i ett system, så kan du plocka små delar av det och göra oerhört mycket pengar. Och det här är ju någonstans bakgrundsidén till varför han faktiskt vill skapa en Everything App, och varför de andra. Helt enkelt att de betalningar vi gör kommer så att säga yngla av sig i små percentiler in i företaget, och om många använder så blir det väldigt mycket pengar. Så idén bakom ligger här. Sen självklart
med Musk som den han är, något hybris och så finns det andra delar i det, men själva idén när man läser om det och försöker förstå det. Det här är ju inget nytt. Alltså vi har såna här system som bygger, jag menar Facebook försökte med Libra under flera år, nu är det relativt nedlagt. I Kina har vi inte bara WhatsApp utan vi har Alipay. Och vi har olika banker som redan nu försöker. Min gamla arbetsgivare har ett system där man kan då white labela ett banksystem under för att då göra det här. Så det här, hela idén är självklart inte ny. Han tittar självklart på framtiden där samtidigt sättet han har valt kan bli lite svårare. Helt enkelt det som då vi ibland tror är dött, men som vi sakta går mot metaverse, där de viktiga delarna blir liksom att kunna koppla ihop olika delar, att kunna skapa användar, inte vänlighet utan helt enkelt att man faktiskt styr sina egna saker. Att kunna distribuera transaktioner över olika, över till olika nätverk, över till olika, ja men varför inte då bygga en egen app så att vi har så mycket som möjligt i den. Så det här är saker som självklart står emot en sån utveckling som han har tänkt, att ha en app, samtidigt som också vi kommer se och vi kommer se en utveckling av runt metaverse. Och då blir det så där, där han då X är idag, är det gjort för det här? Vi som har följt Twitter länge kan väl säga att ja, det är väl inte fullt som metaverse compliant som man skulle kunna, som han kanske önskar. Och det här är en ganska intressant del att fundera över, var tar X-vägen? Därför en utveckling som vi har idag kan man känna att ja, men alla är ungefär som vanligt. Facebook står där som en stor gigant fortfarande med 3 miljarder dagliga användare. Instagram är på väg mot 2 miljarder dagliga användare. Snapchat kommer upp som den mest, den som växer mest. Den har precis gått om TikTok i användare, dagliga användare. De finns ju där, de är inte speciellt metaverse inriktade heller. Men det som händer och som gör också att jag skulle tro att den gode Musk har lite huvudbry, det är ju helt enkelt att det som Meta nu släppte, Threads, tänker vi ju är mycket för att ta en del av Twitters, när det skakar på Twitter eller när Twitter blev X och människor blev skeptiska, inte bara för att det blev X utan för att han släppte in olika delar i X inklusive Trump igen. Att då alla skulle gå till Threads. Men den intressanta delen med Threads är att det också finns en ytterligare idé att vara metaverse compliant helt enkelt. Det finns en öppning gentemot då de protokoll som går in i då den federerade internet som man tänker att metaverse kommer bli. Och att varken Zuckerberg eller någon annan är jätteorolig över siffrorna som har hänt. Det här att man gick upp och så har man gått ner väldigt fort. Visar någonstans att Threads är nog en längre idé än att bara försöka sno marknadsandelar från Musk. Så i det här fallet så ser vi att Twitter har ett problem. De är inte fullt kopplade till då det som vi tror kommer. En ytterligare del som dök upp här, The Blue Sky,
är väldigt klassiskt viral loop med då inviterade användare, så att alla nu tjatar ihjäl de som använder det på att har du en inbjudan, har du en inbjudan. Blue Sky är också inte bara att man har byggt en Twitter-kopia, utan har även byggt ett eget protokoll för att då bygga ihop olika möjligheter. Vilket innebär att det är någonting annat än det vi har sett hittills. Det intressanta med Blue Sky är att på något sätt, lite oklart hur, så är bland annat som ligger då bakom eller har åtminstone visst intresse i det är en man som heter Jack Dorsey. Och Jack Dorsey var en av grundarna för Twitter. Så det här är saker som händer som självklart utmanar X. Utmanar Musk på vad han faktiskt vill göra runt Everything App. Och samtidigt vara en del av det som vi ändå tror är framtiden. När jag möter företag så är självklart, det har alltid varit så att Twitter har varit lite svårt att prata om. Jag menar, är man global, jobbar man framförallt över Nordamerika, så är Twitter ganska självklart att vara ganska aktiv på. Jobbar man bara mer lokalt eller regionalt, så blir det mer att hur ska vi hantera Twitter? Nu har det ju blivit väldigt mycket diskussioner. Hur ska vi göra nu? När då Twitter har blivit X, när det inte längre är publikt företag, hur hanterar vi hans minst sagt ibland diskutabla uttalanden och val som då Musk har gjort för X, när det gäller allt från att släppa in då Tucker Carlson och göra sin tv-show på Twitter till att släppa in Trump och ta bort i princip hela säkerhets och de avdelningarna. Hur ska vi förhålla oss till det? Mitt råd just nu är att vänta och se ganska mycket. Inte satsa den stora pengen där om man inte ser att man har en direkt tillbaka, ett direkt ROAS på Twitter eller X. Pro självklart är om man lyckas. Jag menar, då kommer X bli viktigt, ännu viktigare än det någonsin har varit. Lyckas han med att faktiskt skapa en Everything app, lyckas han med att skapa betalningsflöden så att det blir viktigt, inte minst för B2C-delar. Ser vi en tillväxt på användare som kommer dit för att faktiskt göra andra saker än att bara prata om politik, då kommer det bli en intressant plattform. Mot delarna ligger ju där vi redan ser nu. Förutom att det kanske försvinner, så är det ju att det finns ganska dålig brand safety helt enkelt. Du kan inte vara säker på att om du gör en annons att du inte hamnar bredvid någon ny nazist eller ett rasistiskt uttalande. Du kan inte heller där när du gör dina egna postningar veta egentligen vilka som följer dig. Det är en förändring av publiken. Vi ser att bara i Sverige men även i USA ser man att färre och färre media som använder det aktivt. Man försöker förflytta en del till Mastodon, en del till de andra plattformar som finns där, för att det är helt enkelt en kultur på X som inte är hållbar i längden. Så det är så en motdel för att man som varumärke, som företag faktiskt ska arbeta där. Självklart så är en viktig del att se man att man har en bra community. Man har ett bra flöde och framförallt man kan mäta upp att det ger bra saker. Då ska man ju
fortsätta jobba där. Men generellt så är det ännu mer försiktighet och hålla koll på vad som händer snarare än att faktiskt satsa stort på X, som jag brukar ge råd till mina kunder. Så tittar man då på vad som har hänt, så jag menar där Twitter vi har känt är dött väldigt mycket, och det kanske inte är så konstigt, därför det var inte hållbart i där det redan var, och den här utvecklingen har ju pågått även innan X. Det vi då kan se utifrån ett sociala medieperspektiv är ju att den här utvecklingen skapar ju öppningar även för andra kanaler att testa nya saker. Det som vi inte kanske hade förväntat oss var att vi skulle få prenumerationstjänster eller en blå klick även på Meta. För det har vi nu, framförallt på Instagram så kan man ju då köpa sin verifiering. De har ju för sig mer, du måste verifiera det på riktigt för att få köpa det. Men det är fortfarande egentligen att du köper att du är på riktigt. Vi ser också en utveckling som dels TikTok startade, men också Twitter var ganska tidig på när det gäller rekommendationsmotorerna. Där så att säga, antalet följare på Twitter är ganska ointressant, både utifrån att du köper dig så att säga, en gräddfil, men också att engagemanget är det enda som gäller, liksom det som är engagerat, och att det finns en rekommendation mot att du är antagligen intresserad av det här, därför du skriver om det här och brukar engagera dig med de här människorna. Och där har vi nu sett en stormflod av rekommendationer på inte minst Instagram, men också så ser vi det mer och mer på Facebook. Det som vi också ser nu är att AI kommer ta över en hel del delar. När det gäller innehållsproduktion så har vi en intressant utmaning där jag brukar säga att om vi nu står i en sjö tillsammans med alla andra och skriker hello, se mig, gilla mig, engagera dig med mig, så kommer vi inom kort stå i en ocean av content, eftersom det blir så lätt att göra good enough content med AI. Och det här kommer ju utmana vår sociala medienärvaro. Hela AI-delen kommer också skapa en helt annan annonsplattform. Vilket gör att det blir mer skräp självklart. Och det ser vi idag på X. Att det är väldigt, väldigt mycket autogenererade annonser som börjar dyka upp. Vilket gör att de kommer ju helt enkelt autogenereras och pushas ut för ganska stora pengar. Vilket gör att vi när vi jobbar med paid social måste titta på, ska vi göra samma sak? Är det någonting vi vill? Eller hur kan vi arbeta på ett smartare sätt för att faktiskt få ut en bättre ROAS? Alltså få ut vår investering för vad vi faktiskt gör i sociala medier på köpt. Så den här lilla i april när det blev X och innan dess i oktober när Musk köpte Twitter har påverkat oss mer tillsammans med alla de andra saker som händer med Metaverse, med AI när vi jobbar med sociala medier. Så om jag för några kanske förra sommaren kände att det händer inte så jättemycket på sociala medier, så just nu är vi ju i en väldigt, väldigt stor transformation, och därför tror jag det är liksom viktigt att än en gång börja titta på varför är vi där, vad ska vi göra
och hur ska vi göra det på ett bra sätt i den nya verkligheten. Tack. Frågor där. Kanon. Jag hoppas att vi hör. Ja, vi kan ge en liten applåd till Niklas. Kanon, så. Jag har miljoner frågor, men jag hoppas att det är fler som också har det. Är det någon som redan nu känner att nej, men jag har en fråga jag vill ställa? Ja, du får använda mikrofonen, för annars kör de inte online. Hej. Någon klok man, jag vet inte om det var du, men någon klok man i alla fall sa att Twitter är den enda sociala medier där man kan gå in och 10 minuter senare garanterat vara förbannad. Hur påverkar det annonseringen? Varför i hela friden ska jag annonsera på ett media som provocerar fram just de här känslorna? Ja, du frågar ju fel person som ofta säger att vi borde inte annonsera på Twitter. Men jag har gjort en del grejer på Twitter. Och nu pratar vi Twitter. X har jag ju ännu inte hunnit jobba med. Men fördelen med om man arbetar med en specifik sak är ju att faktiskt leta efter den horisontal som har det intresset och se, finns den där? Jag menar, jag jobbade med en bank förut. Det fanns ett finans-Twitter. Den kan man också bli förbannad på, och det finns ganska skumma personer där. Men där kunde vi ju då nå en grupp som var daytraders, CME, pro-traders och liknande, på ett sätt som vi inte kunde nå någon annanstans. Och med måttlig framgång, måste jag säga, så gjorde vi ändå varit med och testat det. Men det handlar ju om då att försöka hitta sin vertikal och ge ett innehåll som där man undviker att få de arga personerna eller att bli arga, utan snarare ger någonting, något värdefullt innehåll som gör att de i sin tur tycker att det här var ju bra och på så sätt drar vidare. Eller om man har en de facto produkt som just den vertikalen är väldigt intresserad av. Problemet med Twitter och nu X är ju någonstans att de är ju sämst när det gäller targeting. Alltså den är väldigt vid och den är väldigt konstig, och man vet inte riktigt vad man lyckas med när man köper eller vad man ibland köper. Så är ju tyvärr så att även Twitter inte brydde sig så mycket om den delen. Och det är ju fortfarande inte så att det har utvecklats någonting. Det heter till och med egentligen Twitter Ads när man går in ibland, trots att det är X. Så ja, det är ju just det. Liksom. Jag är numera på Blue Sky den mesta tiden. Så går jag in på Twitter och liksom känner att jag får högre puls. Jag bråkar med lite folk. Och så går jag in till Blue Sky och liksom andas. Liksom. Nöjd med svaret. Ja, bra. Vi har fått en fråga online också faktiskt som var rätt intressant. Och det var någon som ställde frågan, ska man som byrå, om man nu jobbar inom kommunikationsbranschen som byrå, egentligen helt och hållet strunta i X med tanke på allt som hänt? Är det fortfarande lika intressant utifrån ett byråperspektiv? Alltså som byrå, vet du fan. Jag höll på att säga, någon byrå som någonsin har gjort något vettigt på alltså, som byrå så tror jag att det är inte där som man kommer hitta nya kunder. Och även gentemot då när man föreslår saker till sin kund, så måste man ha en väldigt, väldigt stark, så att säga, klart varför man ska vara på Twitter. Det hänger lite ihop med det Claes fråga. Därför det kommer inte ge samma, det är otroligt svårt att bygga räckvidd på X. Därför
på grund av alla förändringar som har gjorts i algoritmen. Och att liksom att bygga en affär på Twitter som byrå är nästan omöjligt. Jag skulle säga att då är LinkedIn mycket intressantare. Ska man bygga så att säga själva sin, ge sina kunder hjälp att bygga affär, ja, men på Twitter, då måste det ju vara ganska klart att man har verkligen sin målgrupp där, och det är, man har ett sätt som gör att man inte behöver hantera en skock med knallhattar som tycker massa saker. Så det tar ju tid om man ska göra det på riktigt också. Därför man måste hantera det här flödet som alltid kommer in och som kan vara både bottar som typ plötsligt pratar om att Ryssland borde vinna i Ukraina trots att det inte har med saken att göra, och till folk som är då arga och tycker det är kul att vara arga. Så som byrå, så man åter samma sak där. Vi behöver hålla koll på det, för jag menar, lyckas han med sin Everything app, då blir ju det en plattform som kommer vara jätteviktig. Men det kommer ju inte ända imorgon. Så. Hur rädd tror du att Meta och de övriga LinkedIn är för att Elon Musk och X faktiskt kommer att lyckas? Jag tror att de inte är så jätterädda, eftersom det, jag menar, målet, om målet ligger i payments, så är en oerhört lång väg att gå han har, för att med olika marknaders regulationer, med liksom att kunna bygga om det här ganska dåligt byggda Twitter till att klara av det han vill. Men självklart är det att de är ju på topp ändå, och inser att man kan inte vänta med utvecklingen. Det som har hänt är ju att i och med X har ju plötsligt LinkedIn fått ett visst uppsving. Och framförallt så plötsligt har de börjat utveckla i en fart som vi inte har sett någon gång. Jag menar, LinkedIn är ju de som är långsammare än långsamma vanligtvis. Men de har ju fått en fart med att testa nya saker, utveckla nya saker, följa med i olika trender. En trend är ju nu att hashtaggar håller på att försvinna. Och LinkedIn är jättetidiga i att testa det här. De utvecklar sin köpta del jättefort. Det kommer nya saker en gång i månaden som man kan göra. Så jag menar, det är klart att de tittar och ser att en världens rikaste man som har lyckats med Tesla och SpaceX och Spacelink och alla sådana håller på i, det är klart att folk blir lite mer vakna. Mm. Jag har miljoner frågor till, men jag tänkte, är det någon annan som har någon fråga? Nej, så här, lite mer konkret då egentligen. Sen nu i april, nu sen Twitter till X, har man märkt någonting på användaraktiviteterna? Är det fler eller mindre användare, känner vi, eller ser vi? Eller är det någonting som man känner att nej, vi väntar lite, vi avvaktar lite, vi ser vad som händer? Det beror nog på vem man frågar. Frågar du Musk så säger han ju att det är ju jättemycket fler användare, och typ halva världen använder X och resten av universum. En del andra tittar ju till exempel på nedladdning och liknande. Där har det ju minskat. En del försöker beräkna då DAO, som är daglig användning, som också verkar ha minskat. Men än så länge så, ja, men de stora undersökningar som vi är intresserade av, till exempel Svenskarna och internet som kommer om ett tag, blir ju intressant att se om det har påverkat det. För den bör vara gjord någonstans, åtminstone efter köpet. Så där får vi en indikator. Det som har en del undersökningar som tittar är ju då att journalister, en del varumärken och så, har ju mer eller mindre lämnat Twitter eller håller en väldigt mycket lägre profil. Därför att trafiken inte genereras på samma sätt som förut.
Så det är där vi vet. Sen kan man ju självklart pyssla med sin egen liksom, så, vad man tror eller vad man ser i sitt eget lilla kyffe. Och där är ju något mindre. Men jag tror fortfarande att det finns inget för de som gillade att vara på Twitter och liksom har ett visst intresse av att diskutera mer dagliga händelser och kan stå ut med att vara arg på knallhattar som kommer och snackar skräp. Det finns egentligen ingen annanstans att vara, vilket gör att det, hur man kan inte ändå låta bli att vara där, för man är både med vana och att det är snabbt, det finns diskussioner man ändå vill delta i där. Den är ju snabb och den är ju realtid och allt diskuteras som händer precis när det händer. Det är ju fortfarande så. Så jag tror så, och framförallt i EU genom att vi inte har Threads ännu och även den utveckling vi har sett i USA på Threads och övriga världen, så är ju inte det riktigt samma sak. De försöker ju skapa världens gulligaste sociala media i Threads. Nu har de ju så här, man får inte ens söka på känsliga ämnen och alla ska vara jättegulliga och snälla med varandra. Min upplevelse är att om X är Oppenheimer-filmen så är liksom Threads Barbie-filmen. Så där, liksom, det är väldigt rosa känsla över Threads medan det är liksom atombomber och död på X. Och när säger vi då Barbenheimer? Okay. Ja, precis. Ja. Det är lite tillbaka till det du nämnde där om att man ser att journalister kanske lämnar lite sånt. Är det så att den här förändringen har påverkat trovärdigheten lite på X? Att det kanske inte är om man upplever, alltså vi använder kanske inte riktigt X på samma sätt som en källa och när det gäller liksom viktiga händelser som händer runt omkring, utan det är snarare personer som uttrycker sig. Och där har vi problemet, de kan vi faktiskt inte heller verifiera och vara säkra på att det verkligen är dem. Alltså åter tillbaka till med brand safety. Alltså, genom att man gjorde om verifikationschippet till att faktiskt kunna köpa det så är det ju ganska mycket svårare att hantera sanning. Det som fortfarande finns kvar som skapades är ju de här, vad heter det nu då? Alltså helt enkelt, det är några utvalda, eller utvalda, man kan ansöka om det, som helt enkelt håller koll på och adderar då såna här notes heter det, community notes, helt enkelt som om Musk säger någonting så kan någon annan addera att nej, men det här stämmer inte enligt den här, och så lämna då länkar och sådana saker. Den är ju en funktion som finns, som är ju ganska bra, dock självklart så trollas även den eftersom det är där vi är. Så jag tror att delvis fake news-problematiken, men jag tror för många journalister blir det till slut omöjligt att så att säga vara aktiva eftersom det är så otroligt mycket knallhattar som jag brukar, alltså de här arga människorna som tycker massa saker, som man liksom, journalister får liksom hundratals kommentarer som blir till slut svårhanterliga att både följa och ha någon form av diskussion med de vettiga delarna, för mängden är så stor. Nu har det varit mycket snack om X, vilket är jättespännande, jättemycket. Men om vi fick välja ut någonting annat som händer just nu och som påverkar hur vi arbetar med vårt varumärke i sociala medier. Är det någonting annat som du känner också som sticker ut? Nämnt LinkedIn lite, det är ju lite spännande. Men om man får säga någonting. Alltså, LinkedIn och business to business framförallt är en utveckling som man måste haka på. För det händer väldigt mycket. Företag börjar satsa ganska mycket på LinkedIn över hela,
hela världen och framförallt i Norden. Och där framförallt en av de intressanta delarna är att LinkedIn har ju insett att vi gillar människor mer än vi gillar varumärken. Vilket är att en av de senaste intressanta annonsformaten är ju det som kallas Thought Leader Ads. Och det bygger ju helt enkelt på att man som företag kan lägga pengar bakom sina anställda som skriver någonting. Så man kan sponsra, till exempel om Claes och jag jobbade i samma företag och Claes skriver någonting fantastiskt bra på LinkedIn. Så kan jag som då head of social tänka att nu ska vi se till, det här är en riktigt bra sak och då sponsra upp den gentemot en målgrupp som man vet skulle tycka det här är intressant och kanske då vill köpa in Claes för att komma och berätta om det här. Och den utvecklingen är ju väldigt, väldigt stark runt ambassadörskapet, runt att jobba med då experter. Och LinkedIn har äntligen förstått det. Något mer som händer är ju att framförallt i Europa så har ju Snapchat tagit ett rejält skutt. Snapchat är ju skitjobbigt, eller jag skulle säga omöjligt att jobba organiskt med för ett företag. Alltså då måste man i princip vara, jag höll på att säga, mode, fashion och lite så här snabba delar. Men däremot som köp är den ju outstanding bra. Framförallt om man då vill nå en yngre målgrupp, och då inte en yngre i liksom att det är tonåringar, utan snarare, vad ska man säga, generation Y, sena millennials som fortfarande använder Snapchat som sin primära kanal för att prata med sina vänner. Och det gör ju att användningen där och utvecklingen där är väldigt, som jag sa, de har gått om TikTok i growth senaste tiden. Så där tycker jag är intressant utifrån en köpperspektiv som varumärke, väl värt att titta på, även om man inte säljer så att säga saker som man tänker, utan ja, men i rekryteringar gentemot en lite yngre målgrupp, om man har event och liknande, att faktiskt titta på hur kan man jobba med Snapchat. Jag har hittat en ny, om man nu kan säga, jag har hittat en ny grej, för jag är lite inne på det här med tillbaka till autenticitet, äkta, så jag har hittat Be Real, har blivit min nya favorit. Är någon annan som känner till den? Japp. Jag tycker det är fantastiskt kul, det går liksom inte att gömma sig, det är nu. Som tur var så är det bara min familj än så länge, så att ingenting att dölja. Men är det någonting som kan bli en konsekvens då av det som sker just nu? Att vi börjar bli mer, egentligen ställa lite högre krav egentligen på är det här? Jag tänker också på hela influencer marketing-marknaden egentligen. Att är det verkligen äkta? Är det på riktigt? Vi har redan sett lite tendenser inom influencer marketing ju att man ställer lite hårdare krav där. Kommer det bli mer så? Alltså, i ett content hänseende så autenticitet, att jobba med UGC. Den senaste svinroliga kampanjen som gjordes var 7-Eleven som har börjat ta bilder på coola bilar utanför deras då butiker. Den har ju pågått och pågår den utvecklingen. Jag tror inte Be Real är någonting för företag att satsa på så där. Men den är väl en indikator på att vi kanske vill ha lite mindre, vad ska man säga, snygggjort innehåll. Jag tror också att utvecklingen av då AI-genererade bilder som ju faktiskt är väldigt slicka och snygga kan också skapa känslan av att, ja, men har man en bild som ser ganska normal ut så är den ju på riktigt och därmed är den bra. Ja, generellt så tror jag det här går fram och tillbaka. Tittar man på influencermarknaden så är det ju snarare så att
de då som är scalers, helt enkelt, de riktigt stora mega-influencers är ju fortfarande intressanta. Men de är ju att snarare se på att vi köper en skitstor outdoor-kampanj. Liksom, för att skapa superräckvidd och synlighet. Jag menar att Acne nu går tillsammans med någon av de där systrarna. Det är ju liksom egentligen att ja, men vi vill kopplas ihop och synas skitmycket. Det är ju inte att man vill nödvändigtvis vara en av det gänget. Men det som sker inom influencer marketing är ju någonstans att snarare börja jobba längre med ett antal mikrodelar och framförallt jobba mot då det vi kallar creators, alltså de som faktiskt gör riktigt bra saker, och då att ha en följarskara som är intresserad av just det, och då jobba mycket mer med riktiga kollaborationer än att bara köpa one shots eller några separata. Det här ser man framför allt inom podcasts. Man ser det inom en delar av YouTube där samma företag hela tiden jobbar med i princip är stående annonsörer eller samarbetspartners med, därför att det skapar större trovärdighet än att hela tiden jaga nya influencers. Så där tror jag en utveckling vi har sett under året, under ett par år till och med. Mm. Det här har varit jättespännande och vi hade säkert kunnat prata fantastiskt länge till, men det börjar lida sig lite mot sitt slut. Han där uppe ska ju prata om. Ja, precis. Han ska göra. Så att, först och främst, tusen tack Niklas för att du ville ställa upp och prata. Topp. Hoppas att nästa gång vi gör det här så är vi på plats fysiskt allihopa. Ja. Det löser vi på något sätt. Nästa gång, mitt mål är ju att försöka göra det här en gång i månaden ungefär, så det kommer väl någonting nytt, vet inte vad vi kommer prata om då, kanske influencer marketing kan vrida på, eller ja, jag vet inte, det får vi se. Har ni önskemål, kontakta gärna mig, antingen om ni kommer fram till mig här efter, eller om ni går in på socialmediacom.se eller på Facebook. Socialmediacom finns även där, och kommer förslag. Så får vi se vad det händer. Nu ska vi göra så här. Vi ska avsluta med att Claes ska få ordet i 2 sekunder. Han har något viktigt att berätta. Jag har ett förslag till nästa. Ni vet att jag slåss för att vi ska få ner nya utbildningar till Skåne. Att vi ska få ner nya utbildningar till Skåne genom ny teknik och så vidare. Och det lyckades vi med. Vi fick 3 stycken utbildningar inom AI. Och där är några platser kvar på 2 av dem. Och det som kan vara intressant för er där är att vi kopplar AI och programmering. Det vill säga, nu för tiden så är det nästan som så att jag kan säga till ChatGPT att göra en app till Apple Watch. Jag vill den ska räkna ner antalet dagar innan julafton. Och så bygger den hela koden. Och så säger jag, vill ha den i Swift UI. Boom, så får jag hela den koden. Och så frågar jag, vad fan ska jag göra med detta då? Jo, du ska öppna upp Xcode och du ska klistra in det där och där. Okej, vad gör jag sen? Ja, sen måste du ha ett certifikat ifrån Apple och sen så är appen klar. Vi är inte där ännu för att det ska fungera 100%. Men eftersom vi allihopa som sitter här vet hur den tekniska utvecklingen går, så vet ni att det här kommer slå i taket. Och det innebär ju att det inte längre bara är tekniker och programmerare som kan programmera, utan alla som har mer eller mindre domänkunskap och så vidare. Vi har 2 utbildningar kring detta, och de som är intresserade så har jag då lite information om det. Jag ska säga att de är precis som vanligt mycket i högskolan, så är de kostnadsfria och ger mecenatkort och studiemedel, eller så kan man jobba samtidigt, de är helt och hållet på distans. Så, tack så mycket för att jag fick göra reklam för detta, och då ska jag säga att jag har också, om det nu inte blir slagsmål, om någon av er vill prova Blue Sky, så har jag 5 stycken invites. Om någon vill ha, där är 1, 2, 3, 4, 5. Så, då kommer ni fram så ska jag maila. Ja, okej. Då är jag en kvar. Du faller upp på så många. Jag är kompis med Jack. Va?
Okej, då för Micke den sista. Yes, då kommer ni fram till mig sen efteråt så ska vi fixa det. Jag behöver ha e-mailadress och skicka dem dit. Men som sagt, två stycken olika utbildningar i bland annat då AI-assisterad programmering. Tack! Så, tack! Då så, vi är klara för idag. Om det inte är så att någon har någonting akut jätte som man vill gärna ta upp. Annars så hoppas jag ses vi nästa gång. Absolut, säger någon. Det beror på. Okej, vi får se. Jag hoppas att vi syns nästa gång i alla fall. Tusen tack för att ni kom. Tack då. Och tack Niklas.